Niklas tillbaka i hemmaborgen igen och Smålands derby väntas. Hur stor betydelse har Smålands Smålandsderbyn? Det är underbart med Smålands ju. Nu det har vi ju dubbla uppsättningar denna säsong med både HV71 och Oskarshamn. Så det brukar bli en härlig stämning på läktaren och bra matcher. osl premiären spelades just mot Oskarshamn. Hur revanschugna är killarna efter hur resultatet slutade senast? Ja, men ska vi vara helt ärligt, så tror jag inte många kommer ihåg den matchen just och, och tar inte med sig någonting av det in idag. Uh, utan vi fokuserar på, på det som hände närmast här nu, var det var Linköping hemma, vad vi gjorde bra då. Uh, så att uh, uh, jag tror att vi är laddade, vi är sugna på att ta en ny seger och uh, vi tar med oss vissa bitar från linchopping-matchen naturligtvis. Ja det blev seger direkt efter uppehållet. Tar, uh, hur skulle du vilja summera matchen mot uh, Linköping? Jag tycker vi det började sådär. Alltså vi, var, eller vi, vi var ganska med från början. Alltså om vi summerar första perioden så tycker jag vi har mycket bra saker. Vi har pratat en del under uppehållet om just första perioden. Uh, att vi kan starta bättre och det tycker jag vi gjorde. Uh, däremot får vi två utvisningar mot oss och Linköping gör ju två mål var ett om en sport och ett uh, godkänns. Uh, så där tycker jag vi tappar lite momentum och Linköping får naturligtvis lite luft Och det var väl det som färgade första perioden men tittar man på det i så gör vi en bra första period. Och sen tar vi över matchen mer och mer i andra och tredje. Och med en god matchkänsla samt Smålandsderby, vad kan vi få se för ett Växjö Lakers här ikväll? Ja, ett framåtlutat Växjö där vi verkligen tror på våran spelidé och vad vi gör där utåt. Vi kommer in med ett, naturligtvis ett högt huvud här nu inför efter de senaste vad är det, fyra, fem vinsterna. Så att det är klart att vi har ett självförtroende. Därav kan vi inte bli för lugna och för coola och tro att det löser sig. Utan vi verkligen måste ju koppla på gaserna. Och för de som funderar på att se matchen hemma från soffan, vad kommer det bjudas på här som de inte kommer få uppleva från tv-skärmen? Ja, Ishockey är ju bäst på plats. Ju, och live och upplevelsen i arenan. Jag hoppas att publiken här kommer trycka igenom det genom rutan så att, se att de som sitter framför tv-skärmen Se vad de går miste om. Så att, det brukar vara en härlig stämning i Vida. Jag tycker vi får mer och mer folk på läktaren. De inser sig att vi spelar en attraktiv hockey och det är ofta en härlig stämning här inne. Så att, jag ser fram emot kvällens match. Tack så mycket klassens stort lycka till ikväll. Tack själv.